Hello everybody, Nice here. Welcome back to Halo 5 Guardians. I'm gonna play with my friend here and we will be speaking in Swedish. And I hope you will enjoy this game, so då kör vi då! Bra, bra. Ja. Nej men smilesen har varit mitt emblem sen, ja, Halo 2. Halo 3? Halo 2? Halo 2, ja de hade den där också. Har du kört online på Halo 2 eller bara Nej, det var split screen. Kompisar. Okay. Vad fan är det här för bana? Den har jag inte kört. Jo, men den här är rolig. Den har jag inte kört. Den här har jag inte kört. Den verkar fett. Har ni inte kört den här? Nej. Han är nice. Den såg ju cool ut. Ja, men vad fan. Pushar. Jävla killstil, bög, jävla fora. Det är det bästa jag vet. Ta flaggan. Ta flaggan. Flaggan. Fan, ta flaggan. Med den nästa. På väg. Nästa där. Ta dog. Stanker Prime. Bra. Ja, fan, jättebra. Kan någon ta Sprank Prime? Jag är på väg till flaggan. Rita bakom dig. The enemy flag has been returned. Defend our carrier. Push it, Ring. Push it, Ring. Jag har slut skott. Kom igen! Vi är utklassade i dem. Det här går fort. Det där var mycket bättre teamwork än fan. Nej! Ja, men det är lugnt, jag har den. Ta den! Va? Han stod där på mig! Vilken jävel! Han stod där på mig! Bra! Vad fan? Ja, du ser, du var så jävla mallig alltså. Du, käften! Käften med dig! Vem var det som tog flaggan nu då? Det var jag tog sista. VC. Han tog på... Han har kapsat flaggan. Jag snodde flaggan det sista. Va? Vad är du? Jag var kille. Jag snodde... Jo, jag tog sista flaggan. Era jävla dårar. Men jag menar ju Knight. Ja, Knight. Han gjorde inte ett skit alltså. Men käften med er! Men vadå, var du med och spela eller? Eller vad gjorde du? Inte som att jag höll borta alla fiender och flyttade flaggan lite. Så att vi kunde liksom fortsätta. Men alltså, fan vad de slaktade alltså. Ja. Kan vi fortsätta ha sådana här matcher? Det skulle vara perfekt. Ja. Jag fick 9 kills och 4 deaths, medan de fick bara 8 och 3-3. Wow, en kille lämnade till mig. Ja. Ja, det gick fett. Jag tror inte jag var med om en sån där snabb match. Jag tror det tog det 2 minuter och 41 sekunder. Ja, nej, 2 minuter och 41 sekunder. Mm. Ja, det måste fan vara rekord där. Ja. Väldigt fort. Alltså det där var jävligt snabbt. Den här banan gillar jag. Jag hade ju tur att jag fick liksom spanka Prime. Ja, den här gillar jag. Raid of the controller. Här runda cirkeln. Om du spelar Halo 1. Om du spelar Halo 1 så vet du vad det är. Nej. Har du spelat Halo 1? Online, nej.
Online? Alltså jag menar jag på kampanjen. Kampanjen har jag kört. Ja. Jag har kört 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jag hade 1, 2, 3 gärna. Jaha! Gamla Xbox. Mm, åh, risningar. Ja, verkligen. Jag var så jävla lycklig när jag fick det alltså. Ja, jag fick det julafton 2004. Jävla killstil, bög. Jag? Nej, han där. Jävlar, W. Svärd. Svärd inkommande. Nej, han försökte kampa, men så tog jag bort hans sköld där. Det där kunde ha varit val. Kom en tid, jävla Marilla. Nej, svärd. Hallå. Nej. Vad försökte jag göra där? Men det var därför jag plockade precis upp ett raid. Det var därför. Kan någon komma? What the fuck? Fan! Någon tar flaggan. En idiot. Jävel! Man, akte krita! Jag har inte gjort något, sluta! Nej! Alltså var det du, Nike, som tog i vägen? Nej, jag sprang förbi. Jo, nej, du ställer fram mig när jag håller på och laddar. Eller hur? När du laddar. Skjut med plasma liksom och skriver framför mig. Jag har ingen plats med. Jag hade men han hade. Det är en kille som kommer att ta sig. Ja. Ja men seriöst. Ja så har ni incineration cannon. Men fan missade du. Oj, jag blaze of glory. Ja men alltså. Jag flyttar mig. Nej, den här mappen, man måste verkligen gruppa upp med alla ihop för att det här ska fungera. Annars kan vi. No. Så håll sidan. Ja, jag är på väg på högersidan här. Liten håll. Jaha, då hade han. Ja, jag hade fått den. Han hade en sån. Jag står på höger. Alltså det här känns som att vara en dra-bana. What the fuck? Jag går på höger sidan igen. Jävlar. Det är svärd. De kommer på höger nu. Bra. Tack mig. Åh oh, jävlar, akta bak i dig. Kom igen, tack mig. Fan, flaggan! Flaggan! Andra hållet! Fan. Med spån. Jag dog ju, men tar dem. Jag menar inte dig. Vi hade ju en pole som inte gick åt andra hållet. Ja. Fan. Alltså man måste ha explosiva vapen för att det ska fungera. Ja. Nu. Ja. Åh, han har bra hammare också. Den där är sämst. Det där är en av de sämsta hamnen man kan ha i spel. Okej. Tycker inte jag.
Men, fan, ta dig. Det är två stycken där, tre. Okej, hela laget har. Nej! Okej, man kan inte få dö. Jag dödde snipen. 2 minutes left. Oh, men, skjut på nära mig. Okej. Fan. En kilo åt höger. Ja, visst. Fan, flagga han. Okej, han är död. Ganska så död. Men vad fan ska han inte se? Fan, flagga han. Nej, men seriöst! Det är lugnt, jag har den. Ja, bra. Snyggt. Nice. Det är bra, det är bra. Vi köpte det några. Åh, jävlar! Det är bara defenda nu. Ja. What the fuck? Det sköts var ett när jag dog av två. Ja, du, jag ska jämt av min mic jämt där nu, för nu är min polare ska spela. Aha, okej. Okay. Ska du lämna oss? Nej, han stängde bara av micken. Hans kompis skulle spela. Då får han köra bra. Alltså jag trodde att den där banan, att den där matchen skulle bli en draw. Ja, vi vann ju. Ja. Fast det var riktigt nära där. Ja. Träffade han dig med stacken eller? Ja. Okej, så jag hann inte riktigt att döda honom, för jag dödade han och sin polare bakom. Så hörde jag att du dog. Eller nej, jag blev sniperad med en binary rifle. Ja, oh, okej. Okay. Jag tror att det var en andra kille som jag dödade. Ja. Fast det var verkligen bra att jag mördade dem, för då kunde jag bara springa dit och snabbt och ta flaggan och capture. Containment breach. Containment. Containment breach. Ah, okej. Mm. Vad fan fick jag F-et i? Precis. Jag har ingen aning. Jag måste vara blind eller något sånt. Börja se i synen. Ja. Vad fan är det där för jävla ljud? Nej, från telefonen min. Stäng av den. Den här mappen ser inte kamp. Åh jävlar, en svärd! Watch your head. Jag får ut! Inget hände! Nej men seriöst, en jävla svärdgubbe kan ju inte komma och döda alla.
Nice. Nej, låt bli flaggan. Älskar railgun. We returned our flag. Alltså, jag måste ha snabbare roomen. Alltså, Inserration kan en jävligt ryggt vapen. Ja, men det är bra. Ja, första stoppet jag missade på den här railgun. Jag fick jag fatta den där killen. Men det är tusen av dem. Säg inte. Eller va? Ah, du. Jag tror att jag fick en. Ja. What the fuck? Alltså, varför kan jag inte... Alltså, hur fan? Jag missade två slag, vad fan? Jävla skitspel. Hur fan missade jag det där? Och den... När jag kommer till vapensinstitution. Ja. Jag blir ju sönderskjut av hela fucking laget. Jag slog det! Svärdjävel! Är det en svärdsnubbe här någonstans? Jo, där! Nej, jag fick han. Såklart kom han efter mig. Åh, oh, ja, jag fick inte ut den. Den var inte glad. Va? Okej. Ja, det här var ju... Som sagt, då var det jävligt mycket på den här man... Karma, antar jag. Vadå karma? Från den där matchen innan. När vi slaktade dem. Ja. Utan att säga hela att vi behövde bli slaktade lite. Ja, fast den här matchen har gått lite längre. Ja, men vi ska ha det. Det är... Hostile fire! You have the flag! I'm hit! Alltså när spelare ignorerar flaggan är min framgång. Oj, det var inte meningen. Enemies return their flag. Alltså det är jätteroligt att spana med världar. Fan vad de ska koncentrera på mig direkt när någon kommer igenom deras försvar, då bara vänder de sig om och bara blablabla. Stå där uppe på kanten. Jävlar vad de får ut det. Det är rätt fint.
Nej, jag fick två på en fot. Jag har så han en needler. Okej, okay, jag får dem shotgun igen. Såklart gör jag. Blaze of Glory, Blaze of Glory. Eller? Det är inte lej, hör nu vid Blaze of Glory. Ja. Jävlar vad de står och spankillar. Ja, de har ju ändå vunnit. Nice. Alltså varför så hade han också en binder rifle? Ja, men alltså, jag fick väldigt många värdelösa vapen där. Ja. Alltså jag kunde knappt göra någonting. Nej, inte jag heller. Får vi se om nästa match blir bättre då. Mm, ja. Alltså jag fattar inte, hur missar jag hans rygg där? Jag slog två gånger, jag missade första slaget. Sen när jag slog andra slaget. det var non-existent. Luftsving! Luftsving! Alltså du såg ju att jag missade första och sen jo, andra också. Det. Liksom var två gånger då, what? Jag fattar verkligen inte hur jag kunde missa båda de där svingarna. Jag hade också ryggen också, jag kunde bara hållit in. Varför håller jag inte in och försöker assassinera istället? Jävla idiot. Bra fråga. Dominus. Vilken map är det? Ingen aning. Just den här. Ja, den här kanske är nice. Den är bra gjord. Eller vänta, jag tror inte jag har kört. Jo, då var vi med en gång. Så började jag med närkampsvapen bara. Såklart hade han rocket. Nej! Flaggan förbi. Flaggan. Ja. Nu har de snipers, akta. Åh jävlar i helvete.
Nash. Okay, triple kill. Nu har han öppen. Nu ska han en Abdubi. Såklart ska han ha en Abdubi. Ja, det är klart. Fan, det gjorde du. Jag har såklart på den, nej. Jag kunde inte träffa honom för han laggade sig. Fan då! Oh, jävlar. Ja, men såklart fick han med. Jag tror att det är samma lag som vi mötte innan. Så ska han också ha Dying Star. Mycket mer aggressivt att pusha. Vad fan då? Hela det slaget av sniper. Ja, men det är klart. Det är klart. Fan då! Ska Rocket komma från ingenstans? Men what the fuck? Ja, visst. Jag sköt igen. Hur får de här öppningarna? Jag fattar inte. Jaha, nu ska jag missa och så träffa han mig med hela orden. Han var typ hur träffsäker som helst, liksom. Officiellt, jag har den. Ja, det här är lite jobbigt. Jag tycker att det var för mycket mellanrum. Jaha, hade jag
visste inte jag. Jag trodde att det var en Seven Slayers Raging Temple. Jävlar vad explosiva vapen man har konstant. Game over. Defeat. But I hope you enjoyed this, and I'm gonna see you all next time. Night Striker, out.